We gotta go places, we have to leave town, we have to spend our nights rolling around. Somewhere in between the sky and dreams, it's all about me and you. Är det klinik, Niklas? Klinik. Mitt lilla huvudinstrument. Pianot. Har jag nere där. Ja, men det är akustisk piano. Lite vurre. Sen, här uppe har vi en mini-keyboard som går rätt ner till den lilla datorn. Där vi kör Nordstage. Och där andra pads och sånt här. Syntetiska ljud. Och sen har vi en Nordstage som jag använder till dels lite orgel. Burren, lite mellotronflöjtar. Det var det hela. I'm sitting here waiting on the next flight. To the wonders of our wonderland. Through the fires of our promised land. Like a low on fuel. 747 on its way from heaven with no permission to land. Han bara har inte gått sönder en gitarr. Han springer runt och tror att han är turnéledare, filmare, fotograf och grupp. Han är gitarr-roadie, han får det sig till. Släng ut en jävel. En jävel.